Alltså, du har ju kommit till final nu. Ja, Alltså, hur helt känns sjukt. det? Ja, det känns så jäkla sjukt. Jag är så sjukt glad nu. Man är så jäkla glad att alla har villat ta en hit liksom. Ja. Villa rösta en så här långt. Ja, men absolut. Det har verkligen krävts en del röster från folk, så det är man lyfter på hatten. Alltså, du har ju pluggat i Piteå, som jag förstått Ja, det. det har jag gjort. Kan du berätta om det? Vad handlar det om? Jag kan inte så mycket själv. Ja, jag läste ett år på poplinjen på Framnäs först. Bodde i Oiboin. Ja. Och sen så, efter ett år så kände jag att jag ville söka till högskolan och läsa jazz. Så då läste jag ett år jazz där också. Bodde på Ankars. Okej, ja. Yeah. Så du tycker att tiden i Piteå, den var bra? Jättebra, man fick verkligen spela med, förutom liksom själv allt det man gjorde på linjen så där, så var man med i så mycket projekt och med så mycket härliga människor och folk som kommer som en liksom nästa generation i branschen. Det gav så jäkla mycket. Alltså nu, hur ser veckan ut nu? Alltså är det grejer hela tiden, eller? Ja, det är grejer hela tiden i stort sett. Det är liksom så här, de lediga stunderna man har, då får man öva på sin egna bit liksom. Okej. Om det inte är annat som ska göras liksom. Men du tycker att det är kul, Så. eller är det stressigt, känns det? Nej, det är ju jättekul alltså. Det är bra att man har mycket att göra. Då får man liksom känna att man jobbar. Ja, okej. Alltså nu på fredag, hur ska du tänka? Ja, jag kommer att bjuda på en sida av mig som ingen har sett ännu riktigt. Eller bara någon som känner mig. Ja, det kommer att verkligen välta Globen så att säga. Alltså trivs du i idollivet? Känner du att du kan leva i det? Ja och nej så att säga. Att man är ju fast i en produktion väldigt länge så dagarna är väldigt, väldigt, kan bli väldigt monotont liksom. Och sådär. Att man är van att vara sin egna chef liksom. Och så. Ja. Så det kan bli väldigt mycket sådär. Ja, det kan bli väldigt träligt efter ett tag på det sättet liksom. Så det ska bli skönt att komma ut i det riktiga musikerlivet så att säga. Ja, efter Idol då fortsätter musikerlivet. Ja, det gör det, fast det är en helt ny tappning. Att nu hoppas på att göra mycket festivaler och egna stora feta konserter och musikaliskt så bra att folk bara vill ta del av det jag kommer att pyssla med liksom. Har du någon Toppen. hälsning? Du har ju skickat lite hälsningar till Pite. Ska du skicka en Ja. till? Ja, det har jag. Jag har, vad ska jag En säga? hälsning till alla som ser det här. Ja, en hälsning till alla som ser det här. Tack som fasen för att ni har röstat mig fram till Idolfinalen. Det värmer härifrån som fan och jag hoppas jag får komma och gigga i Piteå snart. Jag höll Ja. på att krocka också. Oj då. Tack. Ja. Ja, men tack så mycket Simon. Det var Last words. Ja. Ja, men tack så mycket för att vi fick Ja. ha den här intervjun. Jättekul. Ja, självklart. Och så önskar jag dig Sköt om såklart. dig. Vad sa du? Sköt om dig, sa jag. Detsamma. Och lycka till nu i finalen. Tack så jättemycket. Tack. Ja.